Pfizer släppte ju 80 000 sidor dokumenter nu 2 maj. De har släppt varje månad en bunt, man brukar kalla dem för Pfizer dumps. Och det är lite tungvint att rota igenom 80 000 sidor, men vi har börjat skumma lite i dem och det man finner ganska fort är att det är fruktansvärda siffror. Det är väldigt lätt när man snabbläddrar igenom och missa det här. Därför att jag har märkt att Pfizer har en tendens att formulera sig på ett sånt sätt att du inte riktigt direkt förstår vad det är du menar. Och det är farligt. Men vi ska lyfta fram det här åt er lite fort. Lite vad jag har funnit nu i första djupdykningen av Pfizer-dokumenten. Till att börja med så vill jag lyfta fram en sak som vi visade redan förra veckan. Hur många som faktiskt har dött av de här. Det råder lite missuppfattningar på sociala medier. Man tror att det är felräknat. Men jag ska tyda den här tabellen till er. Här står ni relevant cases. Det här är hur många man har räknat på. Det är alltså 42 086 personer. I den här studien. Av de 42 086 så är det 1223 som har dött. Det är en stor siffra av 42 000. Men vi ska kasta oss in i det som gäller gravida och de som funderar på graviditet. Därför att där råder det mycket saker som media inte har sagt. Här ser ni. Det här gäller 270 kvinnor som har exponerats för mRNA-vaccinen. 270 kvinnor. Av dem är det 146 som inte har haft några allvarliga biverkningar. 124 stycken har rapporterat biverkningar. Av de 124 så är det 49 stycken som är inte allvarliga. Men 75 stycken av de 124 är allvarliga. Vad blir det allt det här procentuellt sett? Jo, procentuellt sett var det 124 som rapporterade biverkningar. Av de 270, det betyder alltså att 46%, nästan hälften drabbades av biverkningar. Vad det gäller de allvarliga biverkningarna så var det 75 stycken som rapporterade allvarliga. Det blir alltså 58% av de som rapporterade in biverkningarna hade allvarliga biverkningar. Och det här är höga siffror. Om ni ser här nere så rapporterar alltså Pfizer att det är 4 allvarliga fosterproblem rapporterade. 2 stycken som rapporterade in att fostret inte växte som det skulle, så barnet är fött alldeles för litet. Det är 2 stycken till som har rapporterat för tidigt födda. Och en som har rapporterat att den är född för tidigt och därefter dog. Här är en intressant sak. Vi sa ju först att det var 270 kvinnor. Av de 270 så vet inte Pfizer vad som har hänt med 238 stycken av dem. De skriver det. No outcome was provided. Här uppe ser ni också vad man däremot har rapporterat här. Det de redovisar är 23 stycken missfall. Det är 5 resultat som fortfarande väntar så de inte kan säga vad det är. Det är 2 för tidigt födda som dör. Och det är 2 missfall med intrauterisk död. Det betyder alltså att barnet föds efter vecka 22. Då är det inte längre missfall, men det föds för tidigt och det dör. Det rapporterat ett missfall
med neonatal död, alltså nästan fullbordad graviditet, men det är dödfött. Och så rapporterar de ett normalt fall, en normal graviditet av de här. Hör ni vad det är jag säger? Av de här 29 fallen så är det endast en normal bebis som föds. Så 28 av 29 resulterade i död. Det här är starkt material. Om vi bläddrar vidare neråt till sidan 16, så det har ju rapporterats in så mycket hjärtproblem. Därför vill jag visa, här kan man se lite grann om, ska vi se, kardioproblem. Det är, ska vi se vilken sida jag är på, där är 15, 16. Kardiovaskulära problem med myokarditis, takyarrhea, att du har problem med takten i hjärtat. Vad står det här? Här står det number of relevant events. Av 1441 så är 946 allvarliga fall. Bläddrar du ner outcome, relevant event outcome, så dog 136 stycken. Av 1441 så dog det 136 i hjärtproblem. Vi har också hört talas om hepatitproblem. Vi ska bläddra ner till sidan 19. Där står det om hepatit och leverproblem. Här kommer det. Jag har nog bläddrat förbi sidan 20. Men det är väldigt tunga, djupa dokument. Så det är inte bara att hoppa hit och dit. Nej. Och det går heller inte att ha någon marker som vi brukar göra på enkelte saker. Det går inte att markera i den här pdf-filen. Här är det liver-related hepatic problem, adverse reactions. Här kan ni se att av 94 där, av 94 stycken så har 53 rapporterat in allvarliga biverkningar. Och när det gäller levern så är det inte att leka med. Då är det allvarligt. Det här är vad jag fann i Pfizer-dokumenten. Men vi ska jämföra lite grann, för jag har funnit fler dokument. Jag har även vad Scotland Yard har, eller Scotland Yard, Public Health Scotland har rapporterat in. Här ser ni antal för tidigt födda som dör. Det här är statistik, här har ni 2017, 2018, 2018. Och här hamnar vi i juli 2021. Och här befinner vi oss nu. Två gånger under den här perioden så har det rapporterats in så många döda med för tidigt födda att det har överskridit den här. Det här är kontrollgränsen som de har. Det innebär att Public Health Scotland, om någonting överstiger kontrollgränsen, då gör man en utredning för att se varför har det dött så många bebisar. Två gånger har efter vaccineringen påbörjats så har man överskridit den, och de rapporterar en 119-procentig ökning av dödsfödda barn. 119%. Det är otroligt. Jag ska även visa er ett annat dokument som inte många andra medier har visat. Efter att Australien började vilja vaccinera sin befolkning så gav australienska hälsodepartementet ut en, vad ska man säga, en analys av vaccinen. Här finns det intressanta saker som många inte vet om. Om vi går till exempel till sidan 8. Jag kan översätta det till er där. Där kommer det fram saker om giftigheten. Vi har nämligen en annan sändning visat att de här medlen här, de är giftiga. Om vi översätter hela den här, gör så.
Därför att när det är medicinsk språk så blir det lite rycket där. Här kommer det fram. Toxiciteten till LNP-formuleringen, de nya hjälpstofferna ALC-0159, ALC-0315 som är giftiga. Var värderade en art som en del av studien med jämtat doser med vaccin. Varken mRNA och inte lipidexpressensen eller LNP-formuleringen förväntas att ha en gentoxisk potential. Okej, så man förväntar inte att den ska vara giftig, men man vet inte. Det är en väldigt speciell ordvalg. Inte sån supervetenskaplig förväntas inte. Ja. Här är en intressant frånvaron av upprepade studier i toxicitet. Står här. Ja, jag kan göra så här så att ni ser. Vi tar bort den där. Justified by the sponsor. Så sponsorn, i, när man går in och ser vem är sponsor? Jo, det är Pfizer. Så Pfizer rättfärdigar och säger vi säger att det är okej. Okay. Det behövs ingen studie i om det är giftigt eller inte. Det blir lite sånt hvis du köper en bruktbil och så säger säljaren att nej, du behöver inte någon garanti på den här. Nej. Och nej, han som säljer den och ska tjäna pengar på sig, då är det säkert grejt. Visst är det helt sjukt. Jag ska visa på sidan 20. Jag bläddrar förbi här en massa för det är så mycket tabeller och etc. Men på sidan 20 kommer en intressant sak för om man funderar på att bli gravid. Ska vi se, vilken sida där är 19. Här. Jag kan markera den. Så vill jag att ni tittar på vad det är som står där. Oj, det gick inget bra när jag gjorde så. Inget bra alls. Vad står det där för pregnant woman? Det är den biten du vill fram till. Ja. Där står det att datan för att stödja säkerheten under graviditet är otillräcklig i detta stadiet. Ser ni längst ner där? Denna vaccin anbefalles inte till gravida. Och varför inte? Jo, för när man vidare, nu kan jag göra så här faktiskt för att det här går så fort så mycket snabbare. Jag ska visa er en väldigt intressant sak som många har sagt, det stämmer inte. Men det stämmer. Hur har man liksom fått reda på om den funkar för gravida eller inte? Har man testat det här på gravida kvinnor? Nej. Här kommer det fram. Female rats är det vad man har brukt. Man har testat det här på några råttor. Det är vad man har gjort för att finna ut. Och som Pfizer-dokumenten som jag visade tidigare, de var inte ens fullbordade. De har påbörjat prövning på djur, men har inte fullbordats. Det att de har påbynt och inte fullfört, det är väl bara så att de kan säga jo då, vi har gjort dyreförsök. Då kan de säga, vi har gjort det. Ja, vi har gjort det. Vi har gjort dyreförsök, men de har fullfört dem, nej. Så det här är några av de hemska siffror vi finner när vi går igenom dokumenten. Och det är intressant att jämföra det att andra länder som har fått såna här hälsodepartement sänder ut. Allt det här stämmer. Det är likadant i varje land. En av de första rapporterna vi hade 2020 var de som sjuksköterskorna fick i Storbritannien inför vaccineringen av folk. Där visade de rapporterna, precis som den australienska, att det är bara gjorts djurförsök men att det inte var färdigtestat och att man inte visste hur det här påverkar graviditet. Nu visar Pfizer-siffrorna att 28 av 29 foster dog när man tog vaccinen. 28 av 29. Ja, det är fruktansvärda siffror. Det är inte att leka med det här. Och det där är som det Pfizer sena dokument. Ja. Det är inte något du sitter och fin på eller tror eller syns eller det där är från forskning till Pfizer. De ville ha vel släppt ut kun 550 sider eller vad för nå? Det är dokument i månaden.
ja. Og ble dømt i, til å gi ut, hva var det, 80.000, nei, hvor mange var det, 550.000 ja. Per måned. Så det her noe de ikke, det her informasjon de ikke ønsker å dele, men blir rettslig tvunget til å dele. Mm. Og de stemmer overens med hva det som kalles misinformasjon tidligere i fjor og noen måneder siden sier. Ja. Det begynner å bli alvorlig når det går opp for folk. Ja, det är helt otroligt att de kommer undan med det. Jag förstår inte det. Och det jag pratade med en släkting som sa att vi trodde det var katastrof i köket, men det var det inte. En släkting som sa att men man har väl prövat ut vaccinen ganska länge. Det visade sig när jag läste det här att nej, 108 dagar höll det här studiet på, 108 dagar. Så efter 108 dagar med de här siffrorna så säger man helt plötsligt nej men vi lanserar den. Hur kan de rättfärdiga det? Det luktar ju korruption. Och så det hänger samman med vi som är de som är i världen, sant? Vem är som och så information är ju allt om det här. De kontrollerte, ufria redaktörstyrda medier. Är det som har ett ansvar här för vad som sker med folk efter vart när tallen nu är tydlig. Ja. Vilka tall det är, det jag vet inte om FHI och andra har forskat och granskat och om den norska myndigheten och norska hälsomyndigheten har tagit det lika seriöst eller om välger bara att se bort. Det vet jag inte, men jag kan ikke, har ingen grund att tro att de vaccinedoserna som är gitt i Norge vill ha någon annorledes effekt än det har för de undersökelserna där eller nei, i de sånt som man sa de brittiska undersökelserna. När vi har ju nu under årens gång medans pandemin har varit så har vi ju rapporterat olika studier som har visat överdödlighet. Vi har rapporterat från Finland, vi har rapporterat från Irland, från Skottland, från Storbritannien och det visar sig att den är helt enkelt farlig. Önskar du också bli medlem av Alternativ Media? Se våre eksklusive livesendinger og videoer bare for medlemmer og andre funksjoner som vi ferdig med å utvikle. Dette får du tilgang til for bare 10 dollar eller ca. 94 kroner i måneden. Varierer litt etter dollarkurs da. Dette er egentlig hva to enkle papiraviser fra Maktmedia koster. For 20 dollars medlemskap får du tillegg en t-skjorte om du forplikter deg til 6 måneders medlemskap. For 50 eller 100 dollar i måneden får du tilpasset betingelser. Dette beskrives i type medlemskap, eller tier som det kalles her på Subscribestar. Dette leser du i den enkle prosessen når du følger instruksene etter å trykke på Subscribe-knappen. Bli medlem på subscribestar.com/alternativ-media. Bli medlem, vi står sammen om det her.